Helsingborg besegrade Öster med klara 4-0. Akter under den första halvleken på Gamla Ullevi. Gais däremot rullade boll, hittade ytor och kom till avslut. Medan Djurgården allt som oftast fastnade i det stabila Gais-försvaret. Om man kom så långt vill säga, för lika ofta avstyrdes anfallsförsöken redan på egen planhalva av alltid lika pigge James Keane. Och det var just en sån rusning av Keane som låg bakom Gais första målchans. Frispark blev det och skottet tog Carey Stevenson. Efter det här radade hemmalaget upp målchanser, men utan den där sista lilla skärpan och flytet i avsluten. Närmast kom återigen Carey Stevenson. I slutet av halvleken blev förre Djurgårdsspelaren Rickard Ekunde skadad och utbytt, och för några minuter såg det lite oorganiserat ut i Gais-försvaret. Det utnyttjade Stefan Batan. Oförtjänt, men snyggt. Det var underbar passning av Johan och sen ett bra slut. Svenska mästarna mot nykomlingarna Gais. Det har inte riktigt sett ut så i första halvlek. Nej, vi skapar ingenting känns det som, utan det är väl målet. Nej, Gais är mycket bättre än att vi måste höja oss. Men det blev inte bättre för mästarna i andra halvlek heller. Istället kom Gais ut och spelade än mer respektlöst, och efter 7 minuter gav det resultat. Johan Gudmundssons inkast skarvades vidare av James Keane, och lagkaptenen Fredrik Lundgren kunde raka in kvitteringen. Djurgården har bara gjort 5 mål i årets allsvenska, men sett till dagens match där man bara hade 2 avslut på mål låter till och med det mycket. Gais var värda 3 poäng och borde fått det också när Johan Gudmundsson sköt, men Paden Boteraj räddade 1 poäng till mästarna. Slutvis på Gamla Ullevi. Keane hittar Bobby Freeberg.